varför och hur bildas ni i V6? Ja, det är nog din fråga där. Vad sa du nu här? Hur och varför bildades V6? Du, är det min fråga? Ja, det ska jag ju veta. Ja, det kan du. V6 har faktiskt funnits sedan 64, tror det eller ej. Men då hette inte bandet V6, utan då hette det Wittmans Sextett. Och sen slutade då den här Ulrik Wittman. Och då sa, ja, och då säger då den sångerskan, vad ska vi nu kalla oss? Vi kan väl kalla, det är ju bara V6 kvar. Så då fick de heta V6. Så är den historien. Vilka är ni i bandet? Jag heter Anna Sköld och jag sjunger. Jag heter Thomas Lindberg, jag är sångare och gitarrist. Sen har vi en kille som heter Tommy Karlsson som spelar saxofon och gitarr. Sen har vi Erik Iversen som är kapellmästare i det hela. Han spelar piano, dragspel och det mesta. Mm. Och sen har vi en basist som heter Thomas Wennerström. Vem har vi kvar? Trummisen. Ja, sen har vi en liten Allan. Han sitter bakom trummorna och låter... Allan. Allan, ja, det gör han. Han spelar, nej, men det är vi. Vi sex. Hur känner ni Olof Jönsson? Olle Jönsson, hur känner vi honom? Ja, vad ska vi säga? Vi var i lördags. Kände du till Ekebofestivalen? Nej. Ja, det är det som gör det. Där var vi och spelade i lördags. Och då spelade vi nonstop med Lasse Jönsson. Eller Lasse Stefans. Vi har träffat dem många gånger under åren. Och man lär känna andra band och Olle Jönsson, han är en redig prick. Han är rolig att ha att göra med. Ja, man undgår inte att se dem. Nej. Hur känner ni innan ni går upp på scen? Det är ro, alltså man tycker det är så skoj och man vill upp och sjunga och träffa människorna som har kommit dit för att dansa till oss. Och det är roligt, men man är knappt, aldrig nervös längre. Nej, jag känner väl egentligen ingenting när jag innan precis, men när jag väl kommer på scen då vaknar man till liv när man får se alla människor som är där. Varför just bandet? Varför just dansband? Dansband. Ja, i min räkning så var det att jag fick ett meddelande från Anna Sköld på mobil där hon frågade hur skulle du tänka dig att sjunga i V6? Och jag är ju inte så beläst inom dansmansvängen, men jag fick ju sedermera reda på det V6. Jaha, det var Charlotte Nilsson och alla dem. Så på den vägen är det. Så jag började testsjunga, gjorde jag. Jag skulle spela bas innan. Ja. Det var väldigt intressant. Ja. Så det gick inte så bra. Det var bättre på sång. Ja. Och jag är uppvuxen med dansband. I en dansbandsfamilj. Min pappa är dansbandsmusiker. Så jag har alltid lyssnat på dansband. Och V6 har varit ett av mina favoritband. Så att det var ganska självklart. Det är roligt med dansband. Mm. Mm. Men du fick väl också ett meddelande eller samtal? Oh ja, vill du sjunga i V6? Ja, ja. Så hade jag på en gång. Ja. Har ni festat loss med några andra dansband? Ja, det har vi gjort. Ja. På Guldklaven i Malung. Där träffade vi alla Sveriges dansband. Då var det partaj. Hur ser er dansbuss ut? Ja, den är stor och den är röd. Ja. Och vi har jättebekväma fåtöljer. Ja, det har jag. Fast Thomas har suttit sönder sen. Ja, det har jag. Så de fick köpa en ny. Ja, så många mil har vi åkt. Ja. Ja. Och vi har egna tv. Alltså man kan titta, vi har en sån här tv vid varje plats. Ja. Jag kan ta med mig ett sånt där tv-spel om jag vill och spela bara på min plats. Ingen annan får se. Mm. Kaffemaskin har vi. Ja. Och så kan man sova. Mm. En liten soffa har vi längst bak. Ja. Den är väldigt mysig. Den är skön. Det är faktiskt också instrumenten längst under sängen. Det kan tänka mig. Ja, i lastutrymmet där bak. Ja, vi har ett stort lastutrymme där bak har vi. Ja. Och där är allt.
Vad är det minst pinsamma ni har gjort? Vad är det pinsammaste vi har gjort? Ja, kan, jag har, gjort, jo, så, jag har det, gjort så många. Så du det. Måste berätta om dansbandskampen när vi var nervösa. Nej. Jo, ja, det är roligt. Det kanske bättre jag håller den. Jo, det var, vi var med första vännerna på dansbandskampen. Och givetvis är man ju jättenervös. Man ska gå ut och ställa sig inför tv. Och det är hur många 100 000 som sitter och tittar. Och så var det ett par tusen som var väl i lokalen. Mm. Och så... I alla fall precis innan vi skulle gå in så backade jag lite och ställde mig lite avsides. För jag var lite nervös mage, så det blev lite gaser i magen. Du behöver inte skratta. I alla fall så gjorde jag en liten smygare längst bak där ingen märkte det. Det enda felet var att det var någon som öppnade den stora lastporten där de kör in med bussarna och detta. Det blir tvärdrag, så den luften som var där, den kom fram till allihopa i bandet. Så, det, ja. Men jag ska säga så här, det luktade inte så gott, men vi fick annat att tänka på. Ja. Innan vi skulle gå på scenen. Och sen, okay. Det var medvetet av mig. Nej. Nej, det är väl ganska pinsamt, för det var ju inte bara vi i bandet som kände detta, utan det var ju även alla de 100 arbetare som gick där på scen. Så ja, det är väl det pinsammaste jag har gjort. Ja, vad är din tur? Ja, oj, oj. Ja. Det var, detta får ni klippa bort sen, det gör ingenting. Det mest pinsamma jag har gjort har nog varit att gå in i fel dansbandsbuss och trott att det här varit vår buss. Det var lite pinsamt faktiskt, för jag satt med en av stolarna och jag var jättetrött, det var efter en spelning och det var mörkt. Och sen helt plötsligt kom det in en människa som jag inte känner. Och då insåg jag att då satt jag i fel buss. Men jag hann ju liksom av och med vår egen buss, men det var lite pinsamt tyckte jag. Ja, nästa anhalt, Norrland. Ja. Tack så mycket. Tack ska du ha. Varsågod, en kram får jag väl. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Thank you.